Jag har en vante. Så det är bra. Pokémon style. Vi går till trollskogen. Nope. Trollbajs. Hej! Vi får på soppa här. Ja, vad är det för soppa? Soppa, det är lite ormsvansar. Ja. Låt oss. Och råttsvansar också. Mycket svansar. Och grodor och svansar. Vill ni smaka? Min svans. Ja, vill ni smaka? Nej. Ja. Är det kycklingtonnaglar? Mm. Tål ni kycklingtonnaglar? Nej, jag tror inte ni gör det. Tånaglarna där tål de inte. Det var ofattbart att vi tog vidare. Då. Ah. Man hade kunnat äta. Ja, ah, det var ju synd. Skäms jag. Ja. Ah. Jag har skämt också. Nej. Ja, tack ändå. Ja, god jul. Vi aktar grangrenen. Kan vi gå dit? Se ifall det finns en tomte. Jag tror det finns det. Kan vi göra? Tomprepossa är oss. Nu bor vi här. Nej. Haha. Så gillar man. Håll den över värmen. Var inte på äldre så kanske den här börjar brinna va? Ja. Osmuts där. Jag är säkert på bränt. Bra nu. Nu! Snyggt! Nej, lekplatsen är stängd. Kolmården om 20 minuter. Men det här är det nu. Man kan lura det vart man vill. Håller vi inte? Nej, som fan. Det är ju det kärlek jag var tal, vet du. Ja, oh, de har lite tunnare bara. Och livets träd. Ja, livets träd. Här är Olof. Det är Olof! Ja, Olof. Jag klappar inte. Det är en rimfrost här. Eller jackfrost. Kanske mor av er känner finlandet. Kan ni krama? Nej. Vinka till svarta vargen. Vargen. Kom nu, rad är inte kul. Nu går vi. Ja. Fryser du? Nej. Jag har köpt här i år. Vad många har jag köpt? Den här är till dig. Men jag skulle sova till dig då. Nej. Nej, som att